De lever i ofrivilligt celibat. If I can't have you, girls, I will destroy you. I en värld av självförakt och kvinnohat. Most women in the West are not good people. They are evil. They are narcissists. Vem kommer komma därifrån? Med svenskarna som kallar sig incels. Kalla fakta, torsdag klockan 9 på TV4.